Där järnvägen delades långt innan den medlades. I landsvägens damm så stod en man, en vacker man och tjänare. Där kom den tatuerade. De gränslade sin tandem och försvann. Med revolven i bältet, på pakethållan tältet, kofoten, yxan, dynamiten i byxan, tungt lastad rullar vägen fram. Babyslätt, Ormastorp, Velesholm och Vegeholm, längs spåret låg station efter station. Himmellandskuggan smygande, kassaskåpet flygande, i luften av en kraftig explosion. Från smällen på stationen, med cykeln och pistolen, till ett inbrott i en stuga, 2.50 fick väl duga. Man kan säga det var en knepig situation. För Bill Sköne Bengtsson, tatuerade Johansson. För Bill Sköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Du bryter upp så vaktar jag, sa Johansson till Bengtsson. Han gläntat på gardin och kika ut. Såg då 30 sickefyrstar närma sig och uppgav så ett tjuv. Och staplar attackerade, skurkar retirerade, hals över huvudet flyende, av rädsla nästan spyende, ut på spåret och upp på en dressin. Det var Bild Sköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Eva-Stina Andersson längtar efter Bengtsson. Hon hade rum i pentry ut i Bjuv. Den vackre var en gentleman, hon gömde honom fast, han var en tjuv. Då polisen tappat spåren, fick dörren ner till gården vara öppen och på glänt. När polisen hade vänt, klev de in som om inget hade hänt. Bild Sköne Bengtsson och tatuerad Johansson. Bild Sköne Bengtsson och tatuerad Johansson. Sin vackra kind. I tältet låg Johansson, läste ni kartor, det kom en vind. I näsan på den tatuerade, som blixten snabbt agerade, då vinden vänt och en doft han känt av lagens långa arm. Såg en sabel i den spegel som man hängt upp i en tall. Han kände en hand på axeln som ryckte till och släppte när det small. För Johansson var snabb med skottet mot hans lapp. Bengt
från grytet. Polisen grina illa men stod pall. Det var Bild, Sköne Bengtsson och tatuerade Johansson. Cykel av det eminenta fabrikatet Rex. Blev räddningen den gången och de kom till Göteborg vid klockan sex. Det var den 30 oktober 1935. Caféet vid Södra vägen kändes nästan som ett hem. Servitrisen på visan hade läst i tidningen och kände igen. Domen löd på 10 år, en lång tid, men de slapp dra ut i fält. Men ett världskrig donar utanför, är cellen trots allt bättre än ett tält. Bengtsson blev sen skräddare och Johansson försvann. Kanske visar sig på Kivik som en illustrerad man. En gammal desperado gör så gott som han kan.